tyskan åkte ut i semi mot Frankrike. Och då Jérôme Boateng skadade sig och han är ännu inte tillbaka. Han är fortfarande skadad. Ja, det är Robben också. Det blir Kimmich. Ja, han går på ett eget avslut. Kimmich. Som gör sin hand. Kimmich. Duffar lite. Kimmich. Lewandowski stick. En bit över. Ja, han får från Anthony Taylor. Den engelska domaren. Och så blåser han. Gatsan här. Som har en kamp med Lewandowski. Ah, nej, vet inte, 17. Tredje Champions League-mål om man sätter den här. Och det gör han. Stensäkert. 1-0 och tredje Champions League-mål. Det är också imponerande. Thiago. Costa. Nej, alla bara bra spelat! Och Thomas Janajev är chanslös i Rostov-målet. Och då gör han sitt 37:e Champions League-medalj. Lewandowski, Costa. En backen! Oj! Kimmich 3-0! Ja, där Joshua Kimmich. Han gör sitt första Champions League-mål med sam. Det är hans 10:e match. Han stöter in den där. Bernat lyfter in och Kimmich gör det till. En överkörning som inte duga. Till den fint har kommit Kimmich. Och skarvar ner en hel. Vidal. Vidal tar det eget avslut. Bra skott! Oj! Men han är där! Räddningar gör på Vidals skott här. Uff! Ja, så. Här nicken då av Erosjen på Kalashevs frispark. Men den är i princip rakt på Manuel Neuer. I morgon alltså Tottenham Monaco. Här Bernat 5-0! Förresten i Bayern München tror jag. Han gjorde ett mål första säsongen också i Bundesliga. Men det är...